final, flicka 16. Vi ska nu utse svenska mästarna i flicka 16. Och vi ska börja med en presentation av bortalaget. Idag är bortalaget IK EOS. De ställer upp en följande lag. Nummer 4, Anna Stelet Westerlund. Nummer 5, Julia Nyström. Nummer 6, Tesa Skenderi. Nummer 7, kapten Felicia Dorava. Nummer 8, Hedda Sjöberg. Nummer 9, Stina Karlsson. Nummer 10, Sara Lundqvist. 11, Cecilia Holmberg. 12, Cassandra Ostenius. Nummer 13, Tova Berntsson. Nummer 14, Nathalie Kauma. Och hemmalag, Södertälje Basketbollklubb, ställer upp en följande lag. Nummer 4, Timella Gerimo. Nummer 6, Nora Bota. Nummer 7, Theodora Malki. Nummer 8, kapten Patricia Ellas. Nummer 9, Filippa Ramberg. Nummer 12, Sara Marzi. Nummer 13, Sabina Radonja. Nummer 22, Linnea Baum-Falkan. Nummer 23, Frida Olsson. Coach, Benny Johansson, assisterad av Laura Lindberg. Dagens domare, Jimmy Ström, Anders Dockholm. Ja, välkomna till Husqvarna Sporthall och flickor 16:s final mellan SBBK och EOS. I studien, ja, Viktor Bengtsson är tillsammans av Kajsa Lönsdahl. Hejsan Kajsa. Hejsan, hejsan. Kolla och testa lite tekniken först, så att det funkar. Final Four spelas med bollar från Volte. Kajsa, kommer från precis från basketligakvalet, ja. Från Akropol, berätta hur det gick. Sista matchen gick det bra för våran del. Vi lyckades knipa den sista vinsten för säsongen. Tyvärr är det dock inte avgjort än, utan det avgörs på onsdag mellan Akropol och Östersund, vem som blir det andra laget att gå upp. Precis. Ja, då sätter vi igång finalen, flickor 16, mellan SBBK och EOS. Och där, 2 poäng direkt.
av Ramberg, Filippa Ramberg. SPBK och E som har mötts många gånger, har varit två starka lag under många år nu. Och fin inside move. Bra poäng av nummer 7, Felicia Nova. Vi har Patricia Elias som attackerar offensiv retur av Frida Olsson. Men EOS kontrollerar returtagningen bättre andra gången. Ja, bra försvar av EOS där. Fin block. Öppen tre från hörnet. SPBK kontrollerar den returtagningen. Patricia drar upp tempot. Patricia Elias tar den hela vägen. Patricia Elias. Bra attack. Åh, oh, fint. Mycket fint. Hela vägen med 11. Cecilia Holmberg. Bra post. Har vi en attack av nummer Södertäljes nummer 13 tror hon har. Sabina. Två kast för henne. Sabina missar första. Även andra, men Frida Olsson tar offensiv retur och tar, lägger i dem. Otroligt viktig Frida Olsson för SPBK. Hon jobbar på bra där under korgarna och EOS måste blockera ut henne om hon ska ha chans att ta kontroll. Touch och det blir Södertäljes boll. Ut för EOS går Stina Karlsson och inkommer Julia Nyström. Julia som är född 2002 faktiskt. Så hon är två längre än de här tjejerna. Fin block där. Ja, nummer 11. Cecilia Holmberg. Frida Olsson igen med offensiv retur och får fram två straffkast. Och det kommer vara EOS uppgift i att försöka blockera ut henne. Ja, precis. Hon gör ett bra jobb. Hon positionerar sig bra under korgen och drar ner den. Gäller för EOS-spelarna att hitta kropp, blockera ut först och sen ta hand om returen. Mm.
Ytterligare en slarvig pass från EOs sida. Har man inte råd med. Sätter bra press på boll från EOs sida. EOs skriver högt upp och pressar Södertälje nästan till halvplanen. Sabina attackerar. Och tappar ut bollen, EOS vinner. Vi har ett tjupande ljud, jag har ursäkt för det. Det kommer inte på ljudande, vi försöker undersöka vad det är för. Och ett steg till igen, det är lite halvslarvigt spel från båda lagen. Ja. Lite för många turnovers i öppningen här. Där lyckas EOS kontrollera ut uttagningen. Och så har vi en stil från Södertäljes nummer 4. Nu får vi en andra chans. Nej. Och EOS tar den returen. Uppkast situation och det är EOS på. EOS possession. Som sagt, vi har ett tjutande ljud på länken. Vi ber om ursäkt för det. Men jag håller på att ursäkta vad det kommer ifrån. Det är jag som postar upp väldigt mycket här. Gör det bra. Nya tack. Och så har vi en trea. Bra kamp om returen. EOS lyckas få kontroll på bollen. Bra kontroll i försvaret av Södertälje. Tvingar EOS att spela ut hela 4 sekunders klockan och tar sedan kontroll. Och fint spel in till Frida. Och ett skott från armbågen av Frida Olsson, 2 poäng. Timeout. Och det är timeout tagen av EOS. Det funkar inte, eller? Jag har kraftat nu ska se. Hör du vad jag säger kanske? Ja, lite svagt. Ja, lite svagt det som jag gör.
Vi är väl tydligen inte i sändning, så då får vi vänta och höra om det. Vi är inte i sändning just nu, så att vi ser vad Victor säger. Ska vi se. Nu har vi fått bytt ut Victor för att han har, ska ha lite koll på wifi här i hallen som det har varit ett problem med. Åke Berlin heter jag som får ta över. Vi har en ledning för Södertälje med 12-9 och just nu så har vi straffkast för nummer 23 Frida Olsson. Vi har bytt in nummer 13 och nummer 6. Södertälje bytt in nummer 12. Frida sätter första kastet. Ja. Man kan väl säga att de har letat in sig båda lagen på lite olika sätt. Så Södertälje letar efter storspelare Frida Olsson och Eos letar efter Lisa Dora. Ja. Spelar både point guard och inside. Ja. Press av Södertälje, men drar tyvärr på sig en foul. Nummer 12, Sara Paradzik. Lite för hög passning, men mycket, mycket bra tänkt. Södertäljes, vi ska se nu hur Södertäljes nummer 8 Patricia och Nora Borsta nummer 6 och Frida Olsson, hur mycket de orkar. De har spelat i två klasser under helgen. Nu fick de sig vila från damer i 17 igår. Bra försvar där av Eos. Ja, lite för svår passning. Så Kelly vill lugna ner lite grann. Bra försvar, jag stringar fram ett jättesvårt skott. Det där går skottklockan. Så båda lagen vill försöka få fart på bollen, alfa anfall och röra på, men de har sett de sista två anfallen att det går lite, lite långsamt och då blir det trånga avslut eller lite svåra passningar. Vi har en trepoängsförsök av Sara Lundqvist och en retur av Nora Borsta. Det känns som lite ställningskrig nu sista minuten. Ja.
14-9 till Södertälje med en minut kvar här. Ska vi se, leta inside feet där till Frida Olsson. Det är faulad. Två straffkast. Det är ju Frida bra, man är bra att hitta henne där. Det är tufft att jobba mot henne och nu när man inte har Cecilia Holmberg inne så har man, ger man upp ganska många centimeter. Julian Lindström. Bokas. Frida Olsson. Frida sätter första. Ska se om vi fått lite ordning på statistiken här också. Nu sätter andra. Frida går ut och vilar en liten stund som har spelat 9 minuter här av första perioden. Ja. Och bra move. Där har vi nummer 6. Reza Skenderi. Patricia Elias. Från egen korg. Svårt avslut. Men hon är stark där och lägger i bollen. 18-11 till Södertälje. Bra läst och försvar. Så när går den i? IS får chans att avsluta, men det är lite bråttom nu för det är 2-1. Där har vi första kvarten slut. 18-11 till Södertälje, vad säger du om det? Precis som du sa tidigare, båda lagen försöker leta inside. När de har gjort det har de fått bra avslut. Det är då defense kollapsar de gångerna där de är lite för ivriga och försöker attackera mot ett stillastående försvar, så blir det ju svårare såklart. Frida Olsson som har tagit flera offensiva returer här nu i första perioden måste kontrollera henne i utblockeringen. Ja. Det känns lite som att Södertälje fick ett ryck när Felicia Dur var tvungen att spela, eller tvungen, man börjar att posta upp henne för att hon är större än sin matchup Patricia Elias och man sårar Södertälje där. Sen så är hon tvungen att ha någon point guard positionen. Det tycker jag inte man får lika bra tryck och inte lika, utan då spelar man mer långt ut på golvet. Ja. Svårare att få in bollen. Ja, precis. Tyvärr så får jag inte upp någon statistik ännu, utan vi får återkomma sen efter halvlek när vi har hunnit gått ner och fått ett statistikpapper så vi kan tala om hur det ser ut efter en halvlek. Nu är det dags för period nummer 2 och Södertälje har en 7-poängsledning. Pilen visar Södertäljes boll. Man fortsätter att vila Frida Olsson. Ska vi se hur man lyckas. Om man kan stoppa Södertälje lättare nu när man inte behöver lägga så lika stor vikt på inside på fara. Ja, tillfrasslat och 4 sekunder kvar på skottklockan för Södertälje. Patricia. 20 sekunder han går och sen är Patricia Elias tillbaks in. Och Frida Olsson kommer in också. Oj.
misslyckat skott som där Sara Lundqvist har returen. Stil. Lite slarvig passning, inte ordentlig passningsvinkel där för att slå den passen. Nej. Så bara postat där av Frida. Ja, hon gör det bra, visar att hon har bollen. Sen är det tuffa, oj, oj, oj. En tung trea, Patricia Elias, och nu 10 poäng. Ja, det känns väl lite svårt och lite tempofattigt just nu i EUs anfall. Och så letar vi Frida. Bra hittat. Tar egen retur. Där stoppar ni bollen. Mm. Ja, vad skulle du hitta på nu om du var i oss coach? Ja, det är lite intressant matchup där, för det är Sara Lundqvist som spelar på Patricia Elias och Besa Skanderi som spelar på Frida Olsson. Så något byte försvar för att få upp en bra matchup mot Frida är nog det som krävs. Och som det ser ut nu så är Cecilia Holmberg på väg in för EOS. Ja, och många fler. Och många fler, ja. Vi har foul på nummer 6, klubb. Vi ska ta 2 kast, men vi ska ha time out. Nu det ser ut som vi kan hitta oss inte bara 1, 2 eller 3 utan kanske med 4 byten nu. Men det är 12 poäng ner. Så Telia börjar andra perioden med att göra 5-0 och tagit en hel del offensiva returer. Det kommer ju bli tungt för EOS om man ger bort så många chanser att man får skjuta bollen flera gånger i varje anfall. Samtidigt så är det tufft att stoppa Frida. Någonting måste man nog ge upp om man bestämmer sig för att... Precis. Leva. Det blir extra viktigt där att blockera ut också så att de inte får andra chanser. Det är någonstans där EOS kommer behöva börja att stoppa i försvaret. Hämta energi därifrån. Ja, ja helt rätt. För har första skottet gått iväg så har det gjort det. Och då är det nästa uppgift och det måste vara att boxa ut. Så man inte hamnar i någon hopptävling där inne. Då ska vi se. Cecilia Holmberg kommer komma in efter de här straffkasten. Ja, missa första. Och nu sätter andra upp på där byta och Cecilia Holmberg tillbaks. Nu får vi se en, ja. Ser som att jag sätter upp en solpress här. Som betalar sig på en gång. Ja. Det sa Dulva en trea. Men går inte fram Frida Olsson på bollen. Här vänder sig Tölje och spelar snabbt. Slarva lite grann. Och jag ska vända. EOS skickar iväg lite för snabba skott här. De måste ta kontroll. Ja. När man är 2 mot 3. Hitta positioner och sen spela därifrån. Man har ju trots allt 24 sekunder att använda. Ja, och bra spelat. Spel. Där har vi igen. Frida Olsson får 2 chanser. Och andra går in. Ändå kändes det som att just när Neos steppade upp och satte sin press att försöka... Ja, det är väl 3 poäng av Cecilia Holmberg. Den var viktig.
Och nu kommer pressen igen. Oj, oj, oj. När jag slår. Ja. Det är oss lite tur då man gick framåt med den sista spelaren i zonen och det är alltid lite riskabelt att göra det. Ja. Det lämnar så himla mycket öppet bakåt. Ja, det var en bra prestation av Patricia Elias som slog tre spelare och sen hittade den långa passningen till en frispelare nu. Samtidigt man slår pressen på det sättet, det är viktigt att få i de där bollarna så att man inte spelar anfall i ett par sekunder, så får man spela försvar väldigt, väldigt länge. Ibland kan det vara bättre att ta ut den när man har slagit pressen och få en ny trepoängare. Och en foul på nummer 12, Cassandra Ostenius. Med Cassandra Ostenius. Och in med Sara Lundqvist igen. Och en 2-2-zon. Ska vi se vad man vill lägga vikten på fortfarande. Ja, man får Sotelli att tveka lite grann. Patricia Elias får ta ett tufft skott. Men så nära Frida Olsson kommer åt returen. Viktigt är när för Cecilia Holmberg som är spelar i mitten av zonen att hon hittar Frida och boxar ut. Ja, de där passningarna har man inte riktigt råd med. I'm out av Södertälje. Drygt halva andra perioden har gått. Och det är en 10-poängsledning för Södertälje, 25-15. Mm. Jag tycker det var bra reagerat av Södertälje, för man såg att det satt en 2-3-zon och man hade lite problem. Det hände inte så mycket. Jag tror att det är det som coacherna i Södertälje pratar om just nu. Det ska bli intressant att se också med oss, för att om de sätter sin helplanspress bara när de har gjort mål eller om de försöker hitta lite fler tillfällen. Visserligen slog Patricia en gång, men första gången får man en stil och det stressar upp Södertälje lite grann. Som jag säger, de här har ju mötts två gånger i gruppspelet och då har ju faktiskt EOS vunnit båda de mötena. Så att det är revanschsuget Södertälje. Ja. Ska vi se här, det var en bortkastad boll av EOS, så det är Södertäljes boll. Ja. Sidan. Ja, då är det dags igen. Nu ser det ut som EOS tillbaks i mammaförsvar. Frida Olsson attackerar till ett följsamt försvar av Cecilia Holmberg. Se till att göra det så svårt som möjligt för Frida. Nu har vi en trepoängare av Stina Karlsson som inte kommer fram. Jag saknar lite det, på det sättet som EOS börjar matchen med att faktiskt posta upp Felicia. Södertälje anfall. EOS fortfarande mamman. Bra. Sara Lundqvist. Oj. Bra svingat. Oj. Två poäng. Nummer 4, Tobelia Karimo.
Ja, det är fint anfallsspel av Södertälje. Där har vi en ny trea. Offensiv retur. Och en trea till. Offensiv retur. Två poäng av Felicia Durva som går i. Det är fortfarande 10 poäng upp för Södertälje. Men där kom ingen press. Man gjorde poäng men det kom ingen press där. Svår trea från Patricia Elias. Stina Karlsson mot korgen. Ja. Där blåser. Ja, men blåser Södertäljes boll. Det är EOS coach inte helt nöjd med. Men nu ser vi Tellers boll. Ja. Och vi har en attack från Sabina Radonja. Som resulterar i 2 poäng. Ja, bra försvarsspel av Södertälje. Tvåpoängsförsök av Sabina Radonja och defensiv retur av Felicia Durva. Och samtidigt plockar nummer 6 Nora Borsta upp en foul. Det var hennes andra foul. Det har inte varit så mycket foul. Det har varit en ganska snäll match här långt. Ja, de har tillåtit mycket kontakt. Åt ja. Båda hållen. Ja. Oj. Skott. Där. Nummer 22 Linnea Feikhall och 2 kast för nummer 7 Felicia Durva. Felicia Durva i EOS. Så det är nummer 9 Filippa Robert. Ja, 2 straffkast. Lisa sätter det första. Och det andra. Och så Kelly byter in Frida Olsson igen. Patricia Elias springer igenom med oss försvararna, hittar en enkel passning till Frida Olsson som blir faulad och 2 kast. Frida faulas under korgen av nummer 11 i oss. Hennes tredje foul. Då är det Cecilia Holmberg som plockar upp sin tredje foul och får då byta ut. In kommer nummer 6, Besa Skanderi. Hittar vi lite statistik här också. Vi kan säga att Frida Olsson har gjort 14 poäng och tagit 7 returer så här långt. Det här var poäng nummer 15. Alltså hälften av Södertäljes poäng. Och 16. Och så är det Felicia Durva på 9 poäng.
Oj. Lite trångt. Så Pelle kom ut med returen. Lugna ner lite igen. Nu ser vi 2-3 zonen igen. Ännu en foul. Nummer 6 är Eos som drar på sig den foulen. Eos har 3 lagfoul så det blir inga kast. Foulen var ute på golvet. Och då blir det timeout. Ja, så Tully som tar den igen. 31-19. Det känns som det är lite viktigt att det inte rinner iväg mer för Eos nu. Inför halvtid som man hinner prata igenom och korrigera lite saker. Om vi tittar på lite mer statistik så har EU sammanlagt tagit 18 returer. Man har 15 turnovers. Och där Södertälje har 4 turnovers och tagit 20 returer. Så att ta hand om bollen är väl någonting som EOS måste bli lite bättre på. Ja, vi går igen så Tellys boll på kortlinjen. Eos är kvar i sin 2-3-zon. Och det blir en lång trea Sabina Radonje som tar i högen retur. Bra jobbat men får inte fram bollen. Oj. Där slarvar Eos. Man har möjligheten, blir lite för ivrig och man har en ny bortkastad boll. Vi får se om Södertälje hittar någon nyckel mot den här 2-3-zonen. Där får man ett helt öppet skott som inte resulterar, men man tar offensiv retur. En lång tvåa, Patricia Elias, som går ut och det är Eos boll. Bra mål. Men så Pelle kommer ut med bollen. Ja, tar man tid på sig. Men, ja, läser Sara Lundqvist bra. Hela vägen till korgen stoppar 2 poäng. Viktigt är att avsluta starkt från 2 fötter. Hon tar sin tid, hon har längdövertag och lägger i den. Viktigt för Eos. Och så är det 5 sekunder kvar. Södertälje får iväg en 3 poängare. Men Eos tar returen. Vi avslutar av första halvlek. Snabb summering av första halvlek, vad säger du? Frida Olsson gör en jättestor första halvlek här för Södertälje. Eos har svårt att stoppa henne. Bollen går in rätt mycket till henne. Kanske ska man kliva upp lite i försvaret så att inte Södertälje får slå de där lätta passningarna in till Frida. Känns någonstans som att det är där Eos måste göra en justering om de ska kunna hämta i kapp. Samt att man måste sluta slänga bort så många bollar som man har gjort hittills. Ja, den siffran vill man säkert få ner. Det är 17 stycken här i halvlek.
Vi kommer att säga att vi pausar. Då är vi tillbaka för sista 20 minuterna i finalen för flickor U16. Ja, vi har en ledning för Södertälje med 31-21. Och vi ska se om EOS kan komma tillbaka och utmana här i andra halvlek. Då är vi igång. Oj. Attack av Cecilia Holmberg. Ja, viktigt för EOS att få en bra start här då. Cecilia Holmberg. Cecilia sätter första upp i 6 poäng. Hon har fått suttit en hel del och hon har haft lite, eller har lite fallproblem. 3 fall i första. Missar andra. Frida Olsson tar i tur. Bollen till Frida som missar, men Sabina Radonja tar en offensiv retur. Nu rinner skottklockan ner. Oj, oj, oj! En enfotare från Patricia Elias. Vackert skott. Resulterar i 2 poäng. Fint reagerat där med lite kvar på klockan. Och ha koll på det. Ja. Ta upp ett okontrollerat men kontrollerat skott. Ja. Det ser ut som man vill få sätta Cecilia i 1-1 läge ganska långt ut från korgen för att försöka komma förbi Frida Olsson. Utnyttja att hon är lite snabbare. Julia Nyström trampar på linjen och det är Södertäljes boll. Det var det som du sa innan att måste dra ner på misstagen. Frida Olsson från straffkastlinjen. Ja. Oj. En attack från Cecilia Holmberg. Bollen fastnar och det är en uppkastsituation. Pilen visar Södertäljes boll. Har vi Nora Borsta tillbaks. Ja. Ja, nu är man där igen. Den här är intressant, en matchup när man spelar Sara Lundqvist som är 86, spelar försvar på Patricia som är nästan 2,5 decimeter kortare. Där har vi Felicia Dura från trepoängslinjen. Missade skottet, inne krigar. Ja. Kämpat där båda lagen. Utkastsituation och det är oss boll. Det är också ett sätt för oss att aldrig ge upp några lösa bollar utan kriga på dem för att ta oss tillbaka i den här matchen. EOS har kommit i kapp lite i returtagningen här och nu leder Södertälje med 24-22 i returtagningen. Vänta pennan i boll. En till offensiv retur har vi oss. Vi har Kingbola. Och Molina och Matilda Ek. Ser det ut som att vi har lite tekniska problem här med skottklockan. Och EOS har 9 sekunder kvar på skottklockan. Enkel spelat, men Cecilia Holmberg lyckas inte stoppa i den men tar 2 försämre turer. Missar tyvärr därmed. Södertälje tar kontroll.
eller Elias sen. De tycker också att det inte är mina. Stegfäll där från er sida. Bra försvar Södertälje, tar position. Eos kontrollerar bra i försvar, men till slut får Frida Olsson bollen på armbågen och stänker i 2 poäng. Ja, det där behöver Eos. Julia Nyström tar den hela vägen för 2 poäng. 35-24 till Södertälje, som har lyckats behålla sin 10-poängsledning. Nu är det 11. Oj, oj, oj. Det där... försöker fronta Frida där, som inte riktigt fungerar när hon inte har någon hjälpsida som enkelt kan fånga bollen och lägga i 2 poäng. Nej, det är ju så tälligt bra. Man lyfter upp den spelaren på motsatt sida och hjälpen följer med, och så blir det jätteenkelt för Frida. Ja, bra. Fin move av Felicia Dorva. Ja, Sabina Rodania dribblar runt, stannar, skjuter i 2 poäng. Man försvarar av Södertälje. Patricia Elias tar bollen och går hela vägen. Missar tyvärr. Eos kan ta retur. Man försöker hitta Cecilia Holmberg som inte orkar stå emot Nora Borsta, och Södertälje kan ta bollen. Och på andra sidan så är det Frida Olsson. Ja. Södertälje hittar henne bra och hon tar väldigt, väldigt bra positioner. Öppen 3-poängare. Miss och en foul och Södertäljes boll. Foul på nummer 5. Timeout. Eos. Ja. Här kommer en timeout. Vi får se vad man vill hitta på. Det funkar inte riktigt just nu att fronta Frida. Södertälje spelar runt bollen och hittar henne ändå. Cecilia som spelar försvar på Frida har också 3 fouls, så svårt för henne att sätta kropp. Ska man byta där på något sätt, låta någon annan fronta och kanske hjälpa med Cecilia bakom, eller spela zon, eller? Ja, det skulle kunna vara ett alternativ att fronta på Frida Olsson och tvinga dem att slå den lobbpassningen och sen stänga in henne. Men hon är stark, hon fångar bollen bra, hon lägger i bollen, så det är svårt att veta. Som jag sa tidigare, så tror jag det är viktigt att inte låta Södertälje-spelare slå in den passningen så lätt, utan kliva upp, skugga bollen och gör det svårt att passa in den överhuvudtaget. Ja. Låter som en strategi som kan vara värd att prova. Vi får se vad som händer nu. Timeouten slut. Vi har Södertäljes boll och Södertälje leder med 15 poäng med nästan 5 minuter kvar av tredje perioden. Ja, nu börjar man inte tänka på det, för nu vilar man Frida Olsson. Ja. Bra stopp där för Eos.
Ja, tack av Cecilia Holmberg med en bra hjälpförsvar där. Bra kratt, fint spelat. Nummer 4 till Velia Karim och 2 poäng. 43-26 till Södertälje. Där har vi, ja, starkt. Där har vi Felicia Durva som postar upp igen. Men nu var Sotelli beredda på och kliver in och hjälper till med 2 spelare. Ja. Södertälje gör ett bra jobb på att röra sig off-boll. Får dock inte fram bollen den här gången. Men EOS måste vara med och se både boll och spelare och vara med och röra sig, flyga med bollen hela tiden. Just nu i det här läget så ser det lite ut på EOS-spelarna som man inte riktigt tror på den här vändningen. Man måste hitta energi någonstans. Och ibland så räcker det med en satt trea eller en bra block eller ett fint spel. Ja, jag försöker inside men följsamt försvar av Nora Borsta. Så Telly tar bollen. Ja, bra hittat. Offensiv ja. Med 22 Linnea gör 2 poäng. Stina Karlsson får inte, Stina är en skytt just idag, så vill de inte trilla i. Hon blir dessvärt lite grann av en vad som inte är helt okej. EOS tar på sig en foul, nummer 5. Julia Nyström. Hennes andra foul. Vi byter in nummer 7, Felicia Dova. Och då kommer Felicia Dova in för EOS igen. Julia får gå och sätta sig. Södertäljes boll. Skottar Patricia Illas. EOS vinner bollen. Ja, då, det där behöver de mer av. Vi har en foul på nummer 15. Hennes första foul. Felicia ska skjuta en bonuskast. Ja, starkt. 3 poäng spel och 16 poäng upp för Södertälje. Och då passar EOS på att sätta upp sin press igen här nu. Ja. Ja. Lyckas tvinga fram ett stegfel där. Det är det man vill. Man vill stressa upp anfallsspelet. Det lyckas man med och det är Frida Olsson som inte riktigt får kontroll på fötterna. Ja, så vi ser om EOS kan utnyttja det. Ja, nu har man lite tur för att behålla bollen med 12 sekunder kvar på skottklockan. EOS behåller bollen, 12 men det lyckas inte, utan Södertälje kommer ut med bollen. Oj. Snygg move där. Går inte den här gången, men Södertälje tar offensiv retur. Ja,
jobbar i oss. Vi ser om man kan krypa lite närmare. Nu är tre av Stina. Vill inte i. Det blir en foul, man försöker att packa in Frida Olsson där. Nummer 7. Hennes första foul. Rickas på Facebook. Ja, vi har 48 sekunder kvar av tredje perioden och 16 poängledning för Södertälje. Tre poäng av Sabina Radonja. Oj! Ja. Klockren. Det var Södertäljes andra tre poängare för matchen. Ja. Inte skjutit mer än sex hittills. EOS däremot har skjutit. Ska vi se här, 13 tre poängare. Bara satt två. Ja, där hade man behövt lite bättre utdelning. Sen är det ju så att EOS har Stina Karlsson som är en duktig skytt. Ibland har även de dagarna bollen inte trillat i. De har kommit sina lägen och det är helt rätt att ta dem skotten. Foul, Södertälje nummer 8, Patricia, locking foul. Det är en fall på Patricia Elias här med 7,3 sekunder kvar av tredje perioden. Vi får se om EOS kan lyckas stoppa i någonting här med sista sekunderna. Ja, skulle behövas. En step back 3 av Felicia Dorva som inte är lyckosam. Ja, tredje perioden slut. Istället för att komma närmare så har Södertälje ryckt och har nu en 19 poängsledning. Fraller, t-shirts i våran kiosk. Strax från fjärde kvart. Vi ser om vi hittar någon intressant statistik här. EOS har fortsatt slänga bort bollar. 24 turnovers just nu. Södertälje har lyckats hålla ner lite bättre. 11 turnovers. Men ändå fått ett par stegfel här i tredje när EOS har satt upp sin press. Ja, det känns ju som man har gjort 29 poäng på tre perioder. Det känns lite som man skulle kanske bara bli lite desperata i sitt tänk och kanske ta lite chanser och så det känns som att så fort Södertälje får kontrollera försvarsspelet i 5 mot 5 A-positioner så har EOS jättestora problem att få något, men jag tycker att det är så mycket, alltså de är duktiga när de får fart i sitt. Precis, medan Södertälje får mycket utdelning från just 5-5-spelet. Ja. De hittar cuts, de hittar inside. Bollen går in, bollen går ut. De tar offensiva returer och spelar bra tillsammans. Ja, och du har ju sagt det flera gånger och jag håller bara med det här med att bör få lite mera bollpress så man inte får stå och måtta sina passningar och sikta för att hitta dem, utan att slå en bra precisionspassning med press på sig är mycket, mycket svårare. Men vi får se. EOS kommer ut i sin 2-3-zon. Fritt skott. Sabina Radonja som missar och defensiv retur. Ja, försöker släppa bollen tidigt. Sen ser man tillbaks. 5-5-spel. Stina Karlsson igen. Vill inte gå i. Nu trea, det är Felicia Durva som kastar i den. Det där behövde de.
Nu kommer pressen. Ja. Foul där på nummer 6 Eos, Besa Skanderi. Dennes tredje foul. Och det ser ut som att det blir två straffkast för Södertälje. Nora Borsta som ska skjuta. Det där tycker jag är helt... det är ingen ful foul, men det är en, man går efter bollen, man går hårt efter bollen för att se till att det inte blir två poäng och ett straffkast, utan bollen får inte gå i. Nora sätter första, sätter andra. Ja, bra händer av Patricia, men Felicia tar tillbaks bollen. Och så Tälje tar tillbaks bollen och Patricia med två poäng. Ja. Bra vänt där av Södertälje. Så fort Patricia får en boll på en hand på bollen där, så är det flera Södertälje-spelare som är med och vända, medan EU-spelarna är lite avvaktande. Spring inte hem i försvar och så får Södertälje två enkla poäng. Ja. Och så är det 20 poäng. Det handlar om att hitta energi, att ge det här en chans. Hon sa kanske blir lite desperat på något sätt. Ny trea. Ja, där är en spelare som vill ge det här en chans. Felicia som har gjort 20 poäng för EOS. Ja, där hittar man en annan spelare som varit ganska dominant. Det är Frida Olsson. Frida som gör sina 24 poäng i matchen. Ja. Och med en retur till är hon uppe i en double-double. Ja. Ny trea. Den här gången Sara Lundqvist som inte är lyckosam. Fast man vill ikapp snabbt, så kanske jag skulle vilja säga att man letar efter den spelaren som har varit lite het nu och skjuter i två treor. Ja. 8 minuter kvar, 19 poäng upp. Frida Olsson missar, men offensiv retur. Ja. Vi har två straffkast för Södertälje. Första missas. Och även andra. Defensiv retur av Felicia som bra första passning. Där. Bra sving. Och Felicia ännu en trepoängare. Ja, fint anfall av oss. Här kommer pressen. Så Tälje kan lugna ner. Skott av Patricia som inte går i. Och EOS kan vända. Se om man kan fortsätta och krypa närmare nu. Stina Karlsson, ska vi få igen? Nej, det vill inte riktigt för henne där. Södertälje tar en timeout. Ja, lite närmare, 16 poäng. Och 7 minuter kvar. Vad ska till? Ja, nej, men EOS har börjat spela lite mer kontrollerat försvar. Låter Södertälje jobba, skjuter, tar defensiv retur. Felicia som stängt i 3-3 och här i slutet hållit dem kvar lite i matchen. Mm.
Ska man försöka leta efter henne ännu mer så att det tvingas Södertälje kanske att jobba med fler för att få grepp på henne så det öppnar upp lite mer? Jag tror det är viktigt att man fortsätter spela tillsammans, svinga runt bollen. Det kan bli så att Felicia blir trött också om hon ska göra allting hela tiden. Så att det är viktigt att de andra inte blir passiva, utan alla måste hela tiden vara ett hot så att hon kan dra på sig försvarare, och då kanske det öppnar upp för Felicia. Ja. Att skapa för varandra helt enkelt, det måste man göra. Ja, vi får se. Timeouten slut. 7 minuter kvar, 16 upp för Södertälje. Ja, bra försök, men Södertälje behåller bollen. Man har 3 sekunder på sig att ta sig över halva plan. Och det gör man. 2-3 zonen igen. Lite mer aktiv nu. Ja. Några borstar har där. Bra. Bra försvarsspel. Och så är Lundqvist hela vägen. Aj, aj, aj. Där händer någonting med Patricia Elias. Ser ut som en stukad fot där. Gäller det att dra åt skosnöret snabbt. Det här är ju Södertäljes spelfördelare. Och gärna på banan. Södertäljes lugn skulle jag också säga. Hon har hållit bollen väldigt bra nu här. Och hon studsar upp igen och verkar vara redo att köra direkt. Det är en tuff tjej det där. Ja, men EOS har krypt lite närmare nu. 14 poäng, det var uppe i så mycket som 20. Och eftersom vi hade stoppat spelet på skala. Okej, inkommer nummer 13 för Södertälje. Ja. Ja, så där gör man efter att man har stukat till foten lite grann. En bra fotbollfint och en pulla från straffkastlinjen. Klockan igen. 15 poäng har Patricia gjort. Där är det också någon som fortfarande tror på det här. Lisa Dorvan, tuff attack. Det är en bra försvarsinsats också av Frida Olsson. Nyes behåller bollen. Bra inkast, Felicia. Jajamensan. Ännu en 3 från Felicia. Och en stekhet. 13 poäng upp nu här för Södertälje. Ja, och fortfarande gott om tid. Det är nästan 6 minuter kvar. Bra läs där. Och en bortkastad boll. Ja. Det ser lite rappare ut i allting nu i oss och tvingar fram fouls från Södertälje. Nummer 4 Södertälje är sista fall. Inkommer nummer 9 för oss. Stina Karlsson. Nu har vi Stina Karlsson tillbaks. Vi ser samma inkast vill man spela, men bra läst. Ja, lite upprörda röster på läktaren. Man tyckte att det var en foul, men domarna fördömde det inte så. Men just har tillbaka bollen. De har fått lite stopp på Södertäljes anfall här. Snyggt läst där av Södertälje. Ja.
Hon väljer att lämna Frida där på slagkastlinjen. Här gör just bra nu, man tvingar fram lite tuffa avslut. Precis, man har lite mer press på boll, de som är off-boll. Och där har vi en offensiv foul som drabbar nummer 9, Stina Karlsson. Ja. Julia Nyström. Ja, så Telly får tillbaka bollen. Det är 13 poäng upp till Telly och 4,5 minut kvar. Även trea från Sabina Radonja som inte går in. Men offensiv retur av Nora Borsta. Och 2 poäng. Cecilia Holmberg. Just behåller bollen. Ny trea, Sara Lundqvist. Den sitter. Ja, 12 poäng. Ja, Nora enkelt spelat där av Södertälje. Ja, Nora Borsta har varit ganska osynlig så här långt, men nu kliver hon in. 4 viktiga poäng här. Ja, bra, tack. Men det räcker inte riktigt. Frida Olsson tar returen. Patricia Elias lugnar ner. Där har man inte riktigt råd med att låta Stelle få fler chanser i anfallet. Frida Olsson. Som minst där tar man hamnar i turen. Stina Karlsson. Där kom den! Ja! Man skjuter, måste man fortsätta skjuta. Det är det Stina har gjort och äntligen får hon sätta sin första 3-poängare. Ja, hon har tagit de öppna skotten och det är ju hennes uppgift att göra det. Det är starkt att fortsätta. Och nu är vi ner 11 poäng. Och en stil. Ja, offensiv retur. Men en uppkast situation. EOS boll. Ja. Och EOS tar en timeout. 2 minuter kvar av fjärde perioden. Södertälje leder 60-49, 11 poängs skillnad. Ja, 2 minuter. Fortfarande finns det tid att göra någonting åt det här. Framförallt om man får nu har man ju fått igång både Stina och Sara Lundqvist och så har man ju Felicia Dorva som har skjutit i bollen från trepoängslinjen. Det är viktigt nu när man väljer att lämna Frida lite grann på straffkastlinjen att när hon skjuter bollen och inte får i den att man inte låter någon annan gå in och ta turen så det blir 2 eller 3 försök. Det har man inte tid till utan det är viktigt så att få iväg skottet, boxa ut och ta hand om returen. Bara tillåta ett avslut. Ja. Sista 2 minuterna av finalen i den flickor U16. Just boll. Letar tillsammans. Ja, det gjorde de inte utan någon. Stina Karlsson. Ja. Nu bör de kliva upp lite grann. Kanske inte försöka låta Södertälje spela 24 sekunder. Nora till Frida.
missar. Där tar man hand om turen. Nu gäller det att vända spelet. Ja, där sa Lundqvist. Nu trea. 8 poäng. Ja. Eos fortsätter pressa. Men... Om man... Ja, helt rätt. Lite tursamt där för Eos när Frida Olsson var helt fri under korgen. Lyckades få en hand på bollen, men det är Södertäljes boll i sidan. Ja. Kan man få ett stopp här? Och sen lyckas göra poäng på andra sidan, så då har vi verkligen match igen. Ja, helt annan energi just nu. De är med oss. Ja, där. Ja, just boll. Då bestämmer sig även Södertälje för att kliva upp lite här. På Felicia. Ja. Oj, oj, oj. Det gäller att ta hand om bollen. Och det gäller att hjälpa varandra. Här är ännu en trepoängare som inte, den här gången gick den inte i. Så Tälje får bollen. Kan tänka mig att de vill spela ett långt anfall. Och där hade jag fel, men jag bara till Frida Olsson och lägger i 2 poäng. Nu blir det... Ja. Bra förslag där. Södertälje tvingar fram ett stegfel. Eos tar timeout. 34 sekunder kvar. Ja, det känns som... Lite för lite tid kvar. 10 poäng. 34 sekunder. Fast det har hänt. Det har hänt. Mm. Förlåt mig, det var det Södertälje som tog timeout. Vilket gör att de får flytta upp bollen i banan, va? Ja. Slipper riskera att bli av med bollen tidigt. Ja, 34 sekunder har vi. 34 sekunder återstår av Lycka U16-finalen. Men alltså Tälje och så Tälje leder med 10 poäng. Där får man in bollen. Jag vet inte... Ja. Man tar den faulen, det är fortfarande inga lagfaul. Så Tälje får bollen vid sidan. Med 18 sekunder på skottklockan. Nora Busch där, oj! Där var den spiken i kistan. 12 poäng, 20 sekunder kvar. Och Frida Olsson tar en smart foul, får stopp på Felicia Dorva. Och det är inga lagfoul, så Eos får bollen vid sidan. Ja, bra spelat. Felicia Dorva får lägga upp 2 till poäng. Och man kliver upp. Får inte bollen och klockan rinner ner. Man får en stil. Ja, 3 poäng av Felicia Dorva. Det tur Silla Holmberg med ytterligare 2 poäng. Men det är för lite tid kvar. Och där har vi Södertälje som mästare i flickor U16. Man slår i oss med 64-56. Ja. Ja. Södertälje gjorde det bra. De tog tag i taktpinnen tidigt i matchen och lyckades hålla det. Trots att Eos lyckades knappa in lite på slutet så behöll de lugnet och tog hem den här segern. Ja, vi avrundar där. Jag, Åke Wallin och Kessel Lundberg tackar för oss.
Tack, hej. Tack, hej. Men innan vi gör det så ska vi hylla de som har gjort det här möjligt. Jag ber er i publiken att ge en stor applåd, gärna spelare och ledare också på plan, till de som arrangerar Höglandet Vätterby Gymnasium. Allt arbete, alla transporter, allt som ska få det här att fungera, mat, sekretariat. Stort, stort tack! Ska vi dela ut priser till flickor 16, riksmästerskapen. Och fjärde pristagare är Västerås Arvika. Och prisutdelare är Hans Karl Utman, Basketbollsförbundets ordförande. Han assisteras av HBBs Next Generation och de idag kommer från Forum Pojkar 0102. Pristagare från Stockholm Fryshuset Basket. Och prisutdelare här har vi Lena Kantsu, förlåt, Anna Westin, styrelseledamot från SPB. Nummer 23, Frida Olsson.
coach Benny Johansson, assisterad av Göran Lidberg och Anders Berkenfors. Vi ska nu dela ut pris till All-Star Team och MVP, och prisutdelare är återigen Åke Berlin, coach nummer 16 ungdomslandslaget. Och till All-Star Team för flickor 16 har vi först Bolanja Johansson, Sinibaba Fysiuset. Från Södertälje, Frida Olsson. Från Arvika Västerås, Matilda E. Och från IKEs, Felicia Burra. Södertälje, Patricia Elias. Most valuable player, flicka 16. Går till Södertälje, Frida Olsson! Vi har den allra viktigaste kvar att dela ut bucklan, men innan vi gör det, jag frågade evigt unge Benny Johansson vilken seger det här var i ordningen. Och ödmjuke Benny sa, jag tror faktiskt det är den 20:e. Vi ger Benny en extra applåd. Vi ska nu lyfta bucklan för, och den ska göras av svenska mästarna flickor 16, Södertälje Basketbollklubb. Grattis Södertälje, och en varm applåd till alla flickor 16-spelare.